Jesus Christ, hör din rätt, så blir stark i det.
Har du upplevt en storm någon gång? Det antar att vi alla har gjort här. Vi har upplevt stormar i våra liv. Vi har upplevt stormar i våra liv. Saker som har velat kasta oss. Kanske i skeppsbrott i tron. Men det finns en hörnsten. Och Petrus skriver att den som sätter sitt hopp till den hörnstenen ska inte stå på skam. Jesus är vår hörnsten. Han är en styrka mitt i stormen. Han är din styrka när du är svag. För din svaghet är faktiskt styrka. Därför att när du är svag, då kan han vara stark. Härligt, tack så jättemycket. Ja, vi har ju haft en helt underbar vecka och vi är nu inne i riktigt i finalmötena här. Nu ikväll här så har vi ju Samuel Liljeblom som också har varit med i predikantteamet här i många år men som nu tjänar i Gävle. Samuel, ska du resa på dig här så får vi ge dig en riktigt varm applåd här. Och jag vet att Samuel har sin fru Johanna med, men jag vet inte om Johanna är inne i kyrkan här. För de har en liten bebis nu också som heter Chloe. Ja. Karin, ska du bara komma upp helt kort här? Det är så att de kommer från Norrtälje. Och ni som har bra igenkänningsförmåga, ni vet att de har varit med på Smålandskonferensen några år, inte så många år. Hur många år är det ni har varit där? 8 år är det faktiskt. 7-8 år. Och hennes man heter Bosse och de bor här ute i husbilen. Men alltså egentligen är det är ett under Guds ingripande att Karin står här livslevande. Därför att när hon är med på Smålandskonferensen, då så frågar hon, är det någonting jag kan hjälpa till med? Kan jag vara med och städa eller någonting? Så den här översta byggnaden med duschar och toaletter, den har ju du skött om, Karin. Men 2018, efter den konferensen när ni åkte hem, så hände det sig en dag där i augusti att du blev attackerad. Inte av demoner, nästan på. Men du blev attackerad av getingar. Hur många getingstick fick du? Ja, 22 som de kunde räkna. De fick ju inte räkna överallt. Vad hände med dig då?
Ja, det var så att jag hade en heltäckningsmatta stod på balkongen som jag skulle sätta in i husvagnen när jag kom hem, eller husbilen. Och den mattan hade vält medan jag var borta. Och jag skulle lyfta på den och göra i ordning. Oj, hjälpa getingar som bodde under den. Så jag tog vattenslangen och spolade på dem. Och det skulle jag inte ha gjort. Jag hade bara baddräkt på mig. Det var 30 grader varmt den sommaren. Så hon stack mig överallt. Och jag sprang ner i källaren. För jag tänkte, där är det lite svalare i garaget. Och då kände jag att rösten försvann. Jag hade ingen ork i mina ben. Och jag kunde inte andas. Och Bosse, han var ute och fixade med husbilen. Men så tänkte jag, kära Jesus, han måste komma in. Och då kom han. Och så sa jag, ring 112, jag kan inte andas. Ja, men lite getingstick är väl inte farligt. Ja, men jag hade fortfarande ingen röst. Men så här, ring 112 försöker jag väsa fram. Ja, men vad har vi för adress då? Han var ju lika nervös som... Jag var inte nervös. Jag var inte nervös för jag tänkte, jag flyttar nog nu. Så jag var inte alltid nervös. Men i alla fall så han fick fram, jag fick fram adressen, försökte väsa fram den. Sen vet jag inte så mycket mer. Men jag märkte att på sidorna om mig så var ett moln, mörka moln så. Och så var det ljust så. Så tänkte jag, ha, det här får jag flytta. Vad härligt. Och jag var så glad. För jag tänkte, jag är nog inte redo. Jag har tänkt alltid för att jag gör inte mycket för Guds rike. Och jag gör inte så mycket. Han tar nog inte hem i alla fall. Jag måste jobba lite mer på min frälsning. Men så märkte jag, Herren var där. Jag var rättfärdig. Och jag försökte säga adjö till min gubbe och säga att det är okej, vi har haft det bra. Och sen, jag vet inte så mycket mera. Och sen vaknade på sjukhuset, är jag kvar? Och så sa han, vad gjorde du? Jag spolade vatten på getingarna. Och så, ja, men, så sa de några fula ord. Ska man inte göra? Ja, alltså jag vill inte vara kvar här. Ja, men du måste stanna här ett par dygn. Nej, det har jag inte tid med, så jag måste hem. Så jag åkte hem och så åkte jag hem och skulle titta efter var de där eländes getingarna var. Och stack mig igen förstås. Oj. Ja, men det gjorde ingenting, för det var ingen anafylaktisk chock som jag fick. Utan det var bara giftet i kroppen och det hade gått ut. Jag fick en chans till. Ja, så nu ska vi åka på en läger nästa år, ja. I Trosgnistan. Ja. Tack så jättemycket. En applåd här. Jajamän. Ja. Från nord, så långt som öst där ifrån väst. Tog det vår synd och skam från oss och gav oss frihet, gav oss nåd. Du gav ditt allt så vi får leva livet som du gav. För Herrens nåd varar från evighet till evighet. Ja, Herrens nåd varar från evighet till evighet. Lova Herren med hans änglar, prisa honom. Från land till land vårt glädjebudskap bryter fram. Herren har löst var boja, vårt band, och gett dig frihet, gett dig nåd och gett sitt allt så du får leva livet som han gav. För Herrens nåd varar från evighet till evighet till evighet. Ja, Herrens nåd varar från evighet till evighet. Lova Herren.
vissa håller om. Alla får gå till Judas genom natten. En sång om frihet, en sång om hopp. Vad härligt att vara tillsammans med er kära vänner här i den här härliga församlingen Betel kyrkan i Runemo. Hur mår ni? Vad härligt att också få förenas med det här teamet som jag har en stora förmån att vara tillsammans med, det här visionsgruppsteamet i Trosgnistans mission. Och jag och Johanna bor ju i Gävle nu för tiden med vår dotter Chloe som har sprungit runt lite här, ni har säkert sett henne. Och vi jobbar fortfarande med Trosgnistan och får resa tillsammans. Och därav så blir det ju även en naturlig kontakt med församlingen här, vilket gör oss väldigt glada. Och vi är så tacksamma att få vara här och träffa alla. Och det blir ju så där, man kommer till en stad som man har bott i 7 år så där. Man vill besöka vissa kaféer och eller restauranger och lite så där. Men framförallt så vill man hälsa på vänner som man så många gånger har bett tillsammans med, prisat Gud tillsammans med, gjort satsningar med. Och jag upplever att det har varit ett speciellt år för många församlingar. Inte bara här i Betel utan på många platser. Och jag upplever att Gud vill nu sända ett uppvaknande över Sveriges land och över den här världen. Han vill att vi vaknar upp ur den dvalan som vi kan ha kommit in i. Och vi alla kan bli trötta ibland, vi alla kan bli sömniga ibland. Men sen är det dags att vakna. Halleluja. Amen. Har ni slutat säga halleluja här i Betel? Halleluja. Är det här en gammal hedlig Maranata-församling? Säger ni halleluja fortfarande? Amen. Eller är det att någon liksom rycker till om man ropar ett halleluja här nu för tiden? Det hoppas jag sannoliken inte, för då kommer jag inte trivas här någon längre. Utan ni, vet, ni känner mig och jag känner dig och jag vet att ni är halleluja kristna. Så den där fasaden kan ni lika gärna glömma på en gång. Jag vet mer om er än vad ni tror. Jag vet att ni liksom egentligen bara sitter där och håller in ett halleluja. Och släppa ut det, broder. Släppa ut det, syster. Sluta hålla in det. Halleluja, du lurar ingen. I Jesu namn. Fantastiskt att se er, vänner. Vad kul att vara tillsammans. Det har varit sån härlig stämning och gemenskapen. Jag uppskattar verkligen er. Och jag har förmånen att få åka runt en del och förkunna nu också. Jag hade en stora förmån att vara på Livets ord nyligen och förkunna och ha ett ungdomsmöte där. Och då kom det en så här väckelsebudskap till mig. Och sen så reste jag vidare till Jönköping och tänkte att jag ska kanske ha något annat. Men jag upplevde att det är samma budskap. Och det har kommit, ni kanske vet, man får ibland som ett budskap. Och det blir inte bara, nu har jag den en predikan. Utan det blir ett budskap som du upplever, det här är för en tid nu. Det här ska förkunnas, det här tåls att repetera. Det här är någonting som gäller på fler platser än bara en plats. Och jag upplever verkligen att det här budskapet som alltså kallas för väckelse, ett uppvaknande, awakening om du så vill, är ett sånt otroligt relevant budskap för oss idag. Och om det är så att du kanske upplever jag behöver bli väckt, då är du på rätt plats ikväll, för vi ska ha ett härligt väckelsemöte här ikväll. Där vi vaknar upp tillsammans inför Gud. Och det är ju så att, ni vet, när jag växte upp och jag gick i skolan så hade jag så otroligt svårt att vakna i det fysiska. Jag hade omöjligt att vakna. Jag behövde ställa 3 larm för att gå upp på morgonen. En som var vid sängen, en som var 1 meter från sängen, en som var 3 meter från sängen. Och hör och häpna, även fast jag hade 3 larm så kunde jag ändå ibland gå tillbaka och lägga mig och somna i sängen. Och då var det så att jag bodde på nedervåningen i vårt hus där vi bodde i Täby. Och pappa, han försökte väcka mig 1 gång. Han försökte väcka mig 2 gånger. Han försökte väcka mig 3 gånger, 4 gånger. Men sen den 5:e gången, då började han använda sig av finskan. Och då öppnade han bara dörren ner dit och så ropade han bara, Samuel, Herre nytt! Och det betyder, Samuel, vakna nu! Och ni som kanske har finska föräldrar eller andra invandrarföräldrar vet det, att när de börjar tala sitt modersmål, då är det dags att börja lyda. Då är det liksom så här, då hoppar man upp ur sängen helt plötsligt och sover. Sover? Jag har aldrig sovit. Jag har inte sovit någon gång. Jag är klarvaken.
Och då vaknar man upp där till sist och så stapplar man iväg där till bussen och åkte till skolan liksom. Och det är inte den typen av uppvaknande vi behöver, alltså ett fysiskt uppvaknande, utan vi behöver ett andligt uppvaknande. Och jag har inte hittat något annat sätt att vakna i anden på än att den heliga ande strömmar in i vår ande och att han gör ett verk i oss så att vi vaknar. Och det är inte att vi kunde räkna ut att det skulle ske, det är inte att vi kan ha en taktik på hur det skulle hända, utan han kommer och väcker oss genom sin ande. Och det här gör han inte bara en gång i livet, utan han gör det många gånger genom vår livstid. Så att vi kan leva ett vaket liv, halleluja. Och då kanske det är så att du har upplevt, ja, men jag vaknade ju en gång och sen så har jag varit slumrig igen. Men det gör ingenting, för Petrus kräv fram på pingstdagen och predikade om Jesus Kristus. Och då hade de också kunnat säga till honom, men Petrus, vi vet ju vem du är. Du stod ju här och förbannade och svor förbannade dagar sedan när vi nämnde om Jesus Kristus. Ska du nu stå här vaken och predika? Men han brydde sig inte om något sånt. För alla de mänskliga argumenten faller pladast ner på marken när du är vaken på nytt. För Gud väcker dig och det spelar ingen roll. Utan du bara vet att jag vandrar med Gud i den helige ande, i tro. Och det finns olika sätt att vakna upp på. Alltså vi kan vakna på ett härligt sätt. Att man helt plötsligt sitter och kanske ber en morgon i fåtöljen. Och så upplever man bara Guds ande kommer över en. Och så är det så härligt och han bara kommer uppmuntra en. Och liksom stryker om en. Och man bara upplever, oh vad härligt. Och sen så finns det här som i engelskan kallas för ett rude awakening. Har ni hört det? Ett rude awakening. Alltså ett liksom omskakande, omtumlande uppvaknande. Och ibland är det omtumlade uppvaknandet som sker i våra liv. Men det viktiga är inte hur det sker, om det är ett härligt uppvaknande eller om det är ett omskakande uppvaknande. Det viktiga är att vi vaknar. Att det är effekten, att vi vaknar. Hur det än sker, att vi vandrar vaket inför Gud. Och en man som man kan läsa om som fick ett riktigt rude awakening i Bibeln, det var kung Nebukadnessar. Det står om honom att han var kungars kung på jorden. Han var liksom försten framför alla på jorden. Och människor kom till honom och knäböjde inför honom. Och han var kung liksom. Och så slog Gud honom så att han gick ut och blev som ett vilddjur ute på marken. Och gick och åt gräs och han tappade all hygien. Och naglarna växte långa och håret bara växte. Och skägget växte säkert bara så det spårade ur helt totalt. Och han liksom gick runt där som ett djur på jorden. Och gick runt ända tills att Gud en dag väckte honom även från det. Och han vaknade upp och såg och ger en sån tydlig proklamation om vem Gud är. Han blev väckt med ett rude awakening. Sen så går han vidare och får en son som heter Belshazzar. Och man kan ju tänka att om du är med om en sån här sak och du får ett barn, så hade han ju berättat det här för Belshazzar, vad det var som hade hänt honom. För ni vet ju hur våra föräldrar är, när de väl är med om något så är de ju aldrig tysta om det. Så ni vet så här, kan ni tänka er det här att han är med om det här och ja, Belshazzar, du ska bara veta vad jag var med om. Jag var högmodig, jag var så högmodig och det gick före fall och jag gick runt där. Jag var som en best, jag hade långt hår, långa naglar. Tror inte mig, fråga bara din mamma. Hon vet. Och på det viset var det liksom att han gick där och berättade och Belshazzar liksom så här vet att han sitter och ska bli kungen där. Ja, men absolut och liksom vill inte riktigt lyssna utan kliver in i exakt samma högmod som sin far. Och så står han där och han börjar festa. Och så ordnar han fester. Åh, människor börjar prisa honom. Åh, kung Belshazzar, vilken konung, vilket mirakel till man, kung Belshazzar. Åh, du är så härlig Belshazzar. Åh, vilka fester du ordnar. Och folk börjar liksom hylla honom där och så. Och det bara känns så otroligt bra för honom. Och han bara säger, festa, kallar du det här för fest? Du har inte sett någonting än. Hämta till mig kärlen från templet. Hämta till mig Israels barns kärl ifrån Guds tempel så ska jag visa dig fest. Och så tar han de kärlen som han vet mycket väl är helgade för Herren. Och så slår han vin i de kärlen. Och så skålar han till sina avgudar där. Och åh, han är så stor. Han är så enormt stor man. Och han går in i det här högmodet. Ända tills en dag det står på väggen i Daniels brev. Mene, mene, tekel, jufarsin. En eldskrift, Guds hand skriver det. Och jag vill fokusera på ordet tekel. För det ordet betyder att du är lagd på en våg och du är funnen för lätt.
Med andra ord, du ser ut att väga som en tungviktare. Du ser ut som en Francis Ngannou. Du ser ut som en Tyson Fury. Men du väger som en lättviktare. Det som människor tror att du väger, alla hypar upp dig och du tror på deras ord, det är inte vad du egentligen väger i min våg. Utan du är lagd i min våg, Belshazzar, och du blev just funnen för lätt. Och därav ska du nu få bli av med ditt rike och det ska delas mellan meder och perser. Och samma kväll så vart han av med sin tron. För högmodet gick före fall. Han hade inte lärt sig från sin fars uppvaknande att vakna upp och att vandra i ödmjukhet inför Herren, utan han vandrade in i samma högmod och vaknade upp när det var för sent. Och ni vet att bli lagd på Guds våg och bli funnen för lätt. Det är fruktansvärt att falla i den levande Gudens händer. Det är fruktansvärt att falla i den levande Gudens händer. När du upplever att han vägde just upp mig. Och allt det här som jag trodde skulle väga så mycket. Det vägde ingenting. Och det bästa sättet jag bara fick det som en bild. Att det är som om världen har kommit och satt kedjor om halsen på oss. Guldkedjor, silverkedjor. Du väger så här mycket. Det där är värt så mycket. Och så är det bara kedjor. Och så går Gud och bara lyfter av de där kedjorna och säger: hur mycket väger du nu? Finns det någon tyngd i dig? Eller inte? Och där på den dagen så finns det ingen som kan argumentera med Gud. Du kan inte föra fram 5 anledningar till att han har fel. Utan det är hans våg och det finns ingen annan chans. Utan det är bara utifrån hans måttstock som det avgörs. Det är bara det som väger tungt i hans rike som väger tungt på den dagen. Och ingenting annat. Och när han då hamnar på den vågen och blir funnen för lätt. Det är en jobbig plats att vara på. Jag själv blev lagd på vågen och blivit funnen för lätt. Och det är hemskt. Det är enda gången som jag har blivit lagd på en våg och blivit funnen för lätt ända sedan jag var 15 år gammal. Några av vi andra också säkert. Eller hur? Att kliva på en våg och bli funnen för lätt i Guds rike är inte roligt, utan det känns hemskt och jobbigt, och man upplever att någonting måste förändras. För det här räcker inte till inför Guds ansikte. En del av er känner att ni blir prickad av denna predikan just nu. Och så upplever ni så här: kan du inte bara säga lösningen nu snabbt? För det är ju väldigt jobbigt att sitta på den här platsen där jag upplever hur jag liksom är funnen för lätt. Men det är inte jag som kan lösa dig från den platsen. Utan det är bra att hamna på den platsen. För det är bättre att falla i den levande Gudens händer i det här livet än i nästa liv. Det är bra med Guds fruktan, för det är början till kunskap och vishet. Och jag upplever en gudsfruktan ikväll kommer komma över oss. Det kommer leda till ett uppvaknande. Det som är starkt, det är när man börjar skala bort det här. Och så upplever man hur Gud redan nu börjar lyfta av en de här kedjorna som världen har satt på en. Och så lyfts det bort och så lyfts det bort och det skalas av och det skalas av. Man kommer inför Guds ansikte. I enlighet med Hebreerbrevet så kliver vi inför nådens tron. Och där när du väl kliver fram nu utan att kliva fram med massa meriter, så kliver du fram som en son eller dotter. Och så helt plötsligt så kommer det som står i Daniel 7. Att en ström av eld flödar ut från hans tron. En ström av eld flödar fram ifrån Guds tron. Och den här strömmen var den strömmen som träffade Finney. Och han skriver att I was filled and my heart was filled to overflow. Liquid love was flowing. Halleluja. Och då är det en sån ren Guds
närvaro som träffar dig. Det är Guds eld, det är Guds renhet, det är Guds kärlek, det är Gud. Du möter med Gud, med hans ande. Det är verkligt. Och det är inte att du har olika meriter med dig, utan det är bara du och Gud. Och då fyller han dig med den elden. Och då blir du träffad av den elden. Och då blir du tänd av honom. Och så helt plötsligt blir du insatt på en plats där han säger, just nu så har du en enorm tyngd över ditt liv. Och när du då har lagts i Guds våg så kan ingen människa väga upp dig på ett sätt och finna dig för lätt. För det spelar ingen roll längre. Halleluja. Och den här elden kommer brinna nu i ditt liv. Och den kommer föra dig till en plats där du upplever en sån tro. För Gud går från att vara en teori i Bibeln till att Guds verkligheten kickar igång. Det är som du sitter helt enkelt med en iPad som denna eller med en mobiltelefon och du har inget wifi. Du har ingen mobildata. Det finns inte så mycket att göra. Sitt och kolla igenom dina bilder för 51:e gången. Det händer inget nytt. Och så helt plötsligt så dyker upp några pluppar så här. Och så bara access. Och då är du igång. Då har du liksom tillgång till allt det här helt plötsligt. Och det är så det blir när Gud gör på det här sättet. När han möter oss på det här sättet. Helt plötsligt har vi bara tillgång till Guds rike. Tillgång till Gud. Han blir verklig. Det går inte att beskriva det på något annat sätt. Det bara finns där nu. För att du har inte kommit och mött med honom på ett ytligt sätt. Utan på ett väldigt innerligt sätt. Halleluja. Och då är att han leder oss till att vandra ett liv som är tungt i hans ögon. Till någonting som behagar honom. Och hur säger Bibeln att vi behagar honom? Jo, det står i Hebreerbrevet 11 och vers 6. Att utan tro är det omöjligt att behaga Gud. Utan genom tron behagar vi Gud. Vi tror att han är till och belönar oss som söker honom. Halleluja. Det är den tron vi behöver komma in i. Vi behöver sätta vår tro till honom. Och det är inget som sker genom att vi säger, okej, men nu tar jag i väldans mycket här. Och så tror jag. Nej, det är just tvärtom. Det är att du kopplar av och tror. Då kommer tron. Och då när den tron kommer, då kommer du in i det som vi kan läsa om i Johannes 6 och 47. Gå dit med mig. Jag hoppas att du har en bibel. Johannes 6 och 47. Annars får du ta på YouVersion där. Det finns en jättebra bibelapp där. Johannes 6 och 47. Jag har sagt det till församlingen i Gävle att antingen så har ni era pappersbiblar med er. Eller om vi ska kompromissa så har ni mobilen med er. Men då vill jag att ni laddar ner så att det låter som att ni prasslar i era biblar. Och i Johannes 6 och 47 så står det så här. Amen, amen säger jag er. Den som tror har evigt liv. Jag är livets bröd. Era fäder åt manna i öknen och de dog. Men det bröd som kommer ner från himlen är sådant att den som äter av det inte ska dö. Jag är det bröd som ger liv. Det bröd som har kommit ner från himlen. Den som äter av det brödet ska leva i evighet. Och brödet jag ger är mitt kött. För att världen ska leva. Judarna började då tvista med varandra och säga, hur kan han ge oss sitt kött att äta? Jesus svarade, amen, amen säger jag er. Om ni inte äter människosonens kött och dricker hans blod så har ni inte liv i er. Den som äter mitt kött och dricker mitt blod har evigt liv. Och jag ska låta honom uppstå på den yttersta dagen. Till mitt kött är verklig mat och mitt blod är verklig dryck. Vi kan hoppa ner till vers 65. Han sa vidare, därför har jag sagt er att ingen kan komma till mig om det inte blir honom givet av fadern. Efter detta drog sig många av hans lärjungar tillbaka så att de inte längre följde honom. Jesus sa därför till de 12, vill ni också gå? Simon Petrus svarade honom, herre, till vem ska vi gå? Du har det eviga livets ord och vi tror och förstår att du är Guds helige. Jesus svarade dem, har inte jag själv utvalt er 12 och en av er är djävul? Han menade Judas, Simon Iskariots son. Det var han som skulle förråna honom och han var en av de 12. Okej, vad är det som händer här? Jo, Jesus har en enorm rörelse runt omkring sig. Han har ju sina 12 lärjungar där.
Och helt plötsligt så är det tusentals människor som börjar följa honom. Och det känns nästan som att kanske Petrus som här började säga mellan sig själva, men det här var inte så farligt ändå. Det här var lite härligt. Vi är i den inre kretsen i en rörelse bland tusentals människor. Det här var inte så dumt att lämna fiskebåten för. Och så är det som om Jesus sätter sig där. Ni vet, när Jesus sätter sig ner, då vet man att något stort är på gång. Så det är nästan som att han sätter sig ner och funderar lite grann. Och så säger han så här, nej, är det inte dags att trimma fettet lite grann här? Och så tänker han så här, ja, det är dags. Och så går han ut och så börjar han hålla en predikan så här. Amen, säger jag er. Era fäder åt manna i öknen. Och alla sa, amen. Och det som de åt, det är min kropp. Min kropp är bröd. Mitt blod är vin. Amen, säger folk. Och sen så tänker han, jag tar det lite längre. Och ni ska äta den kroppen. Och ni ska dricka det vinet. Och då är det många som drar i liksom nödbromsen. Vänta, stopp och belägg. Vad är det här för någonting? Vad var det här för rörelse jag kom med? Jag visste att det var för bra för att vara sant. Vad är det här för något? Va? Äta kött och dricka vin. Min judiska uppväxt har lärt mig att kannibalismen är fel. Det här är rött flagg. Tack och adjö. Jag ångrar att jag någonsin följde den här rörelsen. Jag går härifrån. Jag går hem nu. Och den dagen så börjar de lämna honom. Var och en de bara lämnar. Vad är det här? Vad tokigt liksom? Vad är det här? Och liksom Petrus och de försöker säkert gå runt och kolla lite så här. Försöker liksom, ni vet, så här, krishantera den här situationen. Men alla bara börjar sticka åt höger och vänster. Nej, jag hade tvätttid där hemma. Jag måste vidare till det där. Men jag hade låt hjälpa till att flytta. Att det var idag och folk börjar gå och visa sig rakt ut. Jag kommer aldrig någonsin prata med den mannen igen. Jag vill aldrig höra eller se honom igen. Och det var så tydligt och klart och det började droppa ut människor. Jesus bara står där så här och tar inte tillbaka ett enda ord av vad han har sagt. Utan han bara står där och bara kollar på hur de går. Så här. Och så helt plötsligt så folk bara går. Så de börjar gå så mycket att Jesus går fram till och med till lärjungarna. Ja, men vadå när alla andra går? Ska ni också gå eller? Och så är det som om Petrus står här borta och bara Gå! Var ska vi gå någonstans? Ska jag gå tillbaka till min båt? Du har talat det levande ordet i mig på ett sätt som ingen annan människa har gjort någonsin i hela mitt liv. Du har just hållit den mest konstiga predikan som jag aldrig någonsin kan förstå. Allt i min judiska uppväxt säger åt mig att springa och vara försiktig med den mannen. Ändå så har du talat ord till mig så jag tror på dig och jag kan inte lämna dig. Vi går ingenstans, vi följer dig. Vad gjorde de? De började tro i den stunden. Varför då? För att de började följa Herren innan de förstod. Medan alla människor runt omkring dem gjorde något annat och alla deras sinnen sa åt dem att göra något annat så följde de ändå Jesus Kristus. Första gången de vandrade i tro, första gången de tillfredsställde Herren om du så vill. De var tillfreds med Herren. De kom in i hans favör och vandrade i tro. Den rättfärdige ska leva av tro. Och de kom just in i det livet. Så de vandrar och följer honom. Och det måste varit en sån enorm kognitiv dissonans att samtidigt har de med sig den här predikan men samtidigt ser de ju honom göra mirakel. Men han gör såna här konstiga predikningar men han gör såna mirakel och under och tecken. Och de bara upplever att orden bara slår in i deras hjärtan när han sitter och undervisar dem. Och de följer honom och följer honom och följer honom. Men kan ni tänka er när de var inne i städerna och runt omkring och träffade de här människorna igen? Kan ni tänka er liksom Johannes och Jakob går och snackar lite grann och pratar lite grann. Och så helt plötsligt så kommer det liksom några människor där som har liksom varit med under den här predikan. Och så bara hej Petrus, hej Jakob, vad kul att se er. Så vem av er, hur funkar det här? Äter ni armen av honom? Äter ni benet av honom? Äter ni örat av honom? Har ni druckit hans blod än? Hur går det för er? Och de bara går och håller för öronen och bara sluta prata inte med oss snälla. Låt oss bara vara lite skön liksom. Och de bara går och följer Jesus och ser honom och följer honom och vägrar att lämna trots detta. Varför då? Jo, för de vandrar i tro.
Och på den här platsen kan vi hamna ibland. Vi upplever att allting vittnar emot oss. Men jag följer honom ändå. Hur då? Jo, genom att jag fortsätter gå upp på morgonen och säger: Jesus, jag älskar dig. Åh, vad du är fantastisk. Åh, du är så fantastisk. Du är så härlig och vacker och underbar. Åh, vad jag älskar dig, min Jesus. Samtidigt så skriker tankarna. Samtidigt så skriker släkten. Samtidigt så skriker vännerna. Men du bara tackar Jesus. Och så går öppnar ordet på morgonen. Tack Gud för ditt underbara ord. Jag har så mycket tvivel och olika saker som pågår. Men jag bara sätter mig och läser och förväntar mig att det här blir levande bröd i mitt liv. Halleluja. Och så gör vi så. Varför då? Jo, för att då vandrar vi i den tron. Du fortsätter vandra i tro. Så tro sker inte i ett vakuum, utan tro sker i livet, mitt bland allt detta. Du måste förstå att du har lämnat Edens lustgård. Du kommer inte leva i ett vakuum. Så länge du lever i den här världen så lever du inte i ett vakuum. En dag kommer du upp till himmelriket på nytt. Då kommer du vara i ett vakuum. Det vill säga, då kommer det inte finnas något motstånd längre. Men under den här tiden så handlar det om att redan nu lära sig vandra i tro mitt i allt detta motståndet. Så vissa väntar till att om jag bara får en liten liksom fot in här nu ett tag, och om det bara går bra ett tag här nu, då kan jag vandra i tro. Men sen när det börjar gå dåligt, ja, men då lägger jag vid sidan och så kommer jag tillbaks till dem 2 år. Nej, du fortsätter vandra i tro. Den rättfärdiga vandrar och lever av tro dagligen. Oavsett vad som vittnar emot dem. Tänk hur de vandrade på detta sätt ända tills vi kommer till Matteus 26 och 26. Alla är samlade på övre salen. Och medan de åt tog Jesus ett bröd, tackade Gud, bröt det, gav åt lärjungarna och sa: ta och ät, för detta är min kropp. Och han tog en bägare, tackade Gud, gav åt dem och sa: drick alla av den, till detta är mitt blod. Förbundsblodet som är utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Jag säger er, från denna stund kommer jag inte att dricka av det som vinstocken ger förrän att den dag då jag dricker det på nytt tillsammans med er i min faders rike. Och när de hade sjungit lovsången gick de ut till Oljeberget. Så det som var så tufft för dem att bära i tro blev en av de häftigaste upplevelserna i deras liv. När väl bönesvaret kom så blev det en av de mest underbara upplevelserna som någon människa har varit med om. Nämligen att vara med vid instiftandet av Herrens måltid. Tänk att ha varit på den platsen den dagen. Vart var de här tusentals människorna nu? Ingenstans att se. Läser vi om dem i evangelierna? Nej. Det enda det står om dem var att de lämnade. Men de som var kvar i tro läser vi om att de satt där. Och till och med Judas, som senare skulle förråda honom, firade den nattvarden. Det här är livet i tro. När vi tar oss an någonting i tro, sätter det i ryggsäcken och säger: nu går jag framåt. Så kommer det ändå att manifestera sig som en sån enorm välsignelse. En enorm välsignelse. Alltså det kommer bli en sån enorm Guds härlighet, hans härlighet kommer uppenbaras genom det. Men vi måste vandra i tro genom de mörka åren, genom den mörka tiden för att uppleva det. Och det som hände här var att alla lärjungarna drog säkert en suck av lättnad. Jag visste att det var någonting han hade på gång här. Det var brödet som var det vi skulle äta. Det var vinet som vi skulle dricka och inte hans fysiska blod, inte hans fysiska kropp. Halleluja. När det kommer till väckelse så kan vi läsa i Lukas 7:28. Lukas 7:28 till 35 ska vi läsa. Då står det så här. Om Johannes döparen står det så här: jag säger er, bland dem som är födda av kvinnor finns det ingen som är större än Johannes. Men den mindre i Guds rike är större än han.
Och allt folket som lyssnade, också publikanerna, gav Gud rätt och döptes med Johannes dop. Men fariseerna och de laglärda förkastade Guds plan för dem och lät sig inte döpas av honom. Så säger han så här: vad ska jag då likna människorna i detta släkte vid? Vad ska jag likna er vid? Vad liknar det? De liknar barn som sitter på torg och ropar till varandra: vi har spelat flöjt för er och ni har inte dansat. Vi har sjungit sorgesånger och ni har inte gråtit. Johannes döparen kom, han äter inte bröd, dricker inte vin, och ni säger han har en ond ande. Människosonen kommer och han äter och dricker, och ni säger vilken frossare. Vänd till drinkare och vänd till publikaner och syndare. Men så har visheten fått rätt av sina barn. Vad är det Jesus talar om här egentligen? Jo, det Jesus talar om här är när Gud sänder en rörelse till jorden. Att människor kommer ta emot det på väldigt olika sätt. Med andra ord, först så tar han en man som Johannes. Johannes som blev döpt av den helige ande redan när han låg i sin moders mage. Så spratt han till och blev döpt av den helige ande. Det här var alltså efter 400 år av andlig död i Jerusalem. Det var tyst efter Malakis bok. Det var tyst, profetord hördes inte. Det var inget andligt liv. Det var tyst som kistan liksom. Och här kommer helt plötsligt en man som är son till en präst. Med andra ord så hade han liksom det här arvet att vandra i om han hade velat. Ända bland de alla som är döpt i den heliga ande. Kan ni tänka att hans predikningar och undervisning hade kunnat sticka ut ganska bra? Tänk att vara den enda som är andedöpt och kunna predika. Och folk undrar, hur kan det vara så härligt på hans möten? Och han hade ju varit den enda som hade den heliga ande. Därför hade det varit härligt. Så han hade med andra ord kunnat gått rakt in i Jerusalem och hållit härliga förkunnelser, härliga predikningar i synagogorna i templet. Men han gör tvärtom, han går rakt ut i öknen. Han lever ett enormt avskilt liv, ett asketiskt liv. Han äter gräshoppor och vildhonung, inte för att han vill göra utan för att det är enda som finns att äta. Hans hår växer ut, han går med liksom kamelhår som kläder och han går runt där och talar ut att Guds rike är nu nära. Guds rike är nu nära, kom och döp er, Guds rike är nu nära. Och så kommer människor, någon kommer där och säger, vad är det du talar om? Ja men Guds rike är nu nära, du behöver döpa dig och omvända dig. Okej, jag döper mig och omvänder mig, och så döper han honom. Och den hämtar en, den hämtar två, den hämtar tre, fyra, fem. Helt plötsligt så kommer hela städer ut till honom. Och en rörelse sätts igång. En väckelse sätts igång. Och han predikar och förkunnar och står och döper för fulla muggar. Och helt plötsligt så står fariserna här borta som då representerar hur man inte ska göra när Gud sänder en rörelse. Och står man och säger, men Johannes, han är inte lite väl jobbig va? Han är inte stökig och långt hår och kamelhår luktar ju han också. Nej, men vi får gå och kolla då. Och så går de dit. Och Johannes, som är döpt av anden, han säger direkt, ni! Ska ni bli döpta? Nej, bär först sådan frukt som hör till omvändelsen. Så kan ni få bli döpta. Gud låter Johannes stå och förkunna här och döpa för fulla muggar. Tills att han helt plötsligt vänder sig bakom sig. Och så pekar han upp och så säger han så här: se Guds lam som borttager världens synd. Vad är det som händer? Jo, rörelsen som just nu håller på att ske där. Det är nästan som om Gud säger, okej, om de inte tar emot den rörelsen ute i öknen där. För att det gällde inte för dem riktigt. Det var inte tillräckligt bra för dem. Det passade sig inte riktigt för dem. Då tar jag nu min son och sänder honom via den här rörelsen. Kolla hur Gud bygger. Kolla hur Gud bygger här. Jag sätter honom och låter honom gå rakt genom den här rörelsen. Och döps i den rörelsen. Blir andedöpt i den rörelsen. Och sen så går han ut i öknen. Men vart går han sen? Stannar Jesus kvar i öknen? Nej, han kliver rakt in i Jerusalem. Nu är det inte längre bara en ökenrörelse. Utan en rörelse i världens viktigaste stad, Jerusalem. Så Gud sänder sin son rakt in i den staden med väckelsen. Han liksom kommer och tar den elden med sig in i det här. Han var alltså försprångaren här och han sa, Johannes sa, ja men nu kan jag bli mindre och så får han nu bli större. Och så går Jesus rakt in i Jerusalem. Människor blir helade, människor blir
döpta. Människor blir döpta i en helig ande. Men döda blir uppväckta ifrån sin död. Alltså det kommer en sån enorm kraft. Jesus kliver in som ett krafthus in i Jerusalem med Guds rike. Och bara manifesterar det totalt. Och så är det vissa som står och säger. Ja, men han umgås ju med syndare. Publikaner. Så kan vi inte ha det. Men visheten har fått rätt av sina barn. Det betyder att tiden kommer visa vad som stämde. Ni vet, vi har sett det här i vår tid också. Gud sänder Steve Hill. Kurt nämnde om honom innan. Människor kommer där och liksom böjer sina knän inför altaret och säger, jag omvänder mig. Jag vill tro på dig, Jesus. Och vissa säger, han är inte lagisk, Steve. Och så tar Gud och, okej, men då sänder vi Torontoväckelsen då med lite glädje. Och folk klappar henne glada och fröjda sig Herren. Och så säger samma människa, vart omvänder sig? Ni vet att de här människorna som är på det sättet, det är inte ett externt problem utan ett internt problem. De är som de som satt där och fick höra ifrån barnen som satt på gatan och sa, när vi sjöng för er då dansar ni inte, när vi sjöng sorgesånger så grät ni inte. Ni gör inte som Bibeln säger, att gråta med de som gråter och jubla med de som jublar. Men de som har fått vishetens rätt är de som glädjer sig när Gud sänder glädje. De som sörjer när Gud sänder sorg. De som omvänder sig när Gud sänder omvändelse. De som fröjdar sig när Gud sänder glädje. De som helt enkelt är öppna för Gud och hans liv. Jaha, är det en tid att vända om? Då vänder vi om och böjer knä här och nu. Är det en tid att glädja oss? Ja, men då tar jag liksom tamburinen först och springer i mittgången. Alltså de som bara säger ja till det som är av Gud. Som inte har koll på alla olika processer. Som inte har koll på alla olika liksom, exakt hur det ska gå till. Utan jag vill ha med Gud att göra. Om han sänder sin eld, om han sänder sin väckelsevind, om han sänder sin härlighet. Då vill jag vara med i det. Jag bara älskar att höra Kurt säga det innan. Det är de som går in och vågar luta sig in i detta. Alltså Elia och Elisa, de klev in i detta. Medan de andra profeterna, de höll sig på avstånd. Och sen så efter en tid, då sprang de och kollade vad är det som hände här. Ja, men partiet är över. Eldsvagnen har gått redan. Låt oss inte missa eldsvagnen. Halleluja. Låt oss inte missa eldsvagnen. Vi kan kliva in i såna här rörelser. Alltså, och sen så kan vi ändå uppleva nederlag efter ett tag. Ni vet Johannes som sen hamnar i fängelse, sitter där inne i fängelset och efter ett tag så säger han så här. Ja, men gå och fråga han Jesus där borta om det verkligen är han som ska komma eller ska vi vänta på någon annan. Och vi alla säger, vad snackar du om Johannes? Det var ju du som sa att det var Guds lamm. Vi har ju alla gått in i det här nu. Det var ju du som vittnade om det här och nu sitter du och säger, undrar om det var han. Och Jesus liksom bara svarar honom, säg till Johannes. Att sjuka blir helade, döda lever, lama går och Guds ord blir predikat. Och salig är den som inte tar anstöt av mig. Halleluja, låt oss bli de saliga som inte tar anstöt av vad Gud sänder. När Gud sänder olja, då tar vi emot det. När Gud sänder sitt härliga heligandes vin, då dricker vi av det. När han sänder sin eld, då tar vi emot det. Och jag tror att det som kommer över Sverige nu kommer vissa kristna säga nej till. Av samma anledning varför fariserna sa nej till det Gud sände. Men jag vill bara säga ett ord från Herren till dig. Var inte en av dem, utan var en av dem som är salig och inte tar anstöt av vad Gud håller på att göra i det här landet. Så kommer du få vara med och bli upprättad, så kommer du vara med och vandra i detta. Även om du hamnar i svaga stunder som Johannes gjorde ibland, så kommer han bara säga, säg till Johannes, påminn honom om syftet. Påminn honom om planen. Påminn honom om de härliga dagarna. Det fortsätter fortfarande Johannes. Halleluja, stå fast. Och Johannes döparen blev till sist en martyr. Jag vill att Stefan kommer upp och sätter sig vid pianot.
Ni känner inte Stefan idag, men en dag kommer ni känna hans namn. För han kommer vara med och leda in lovsång i det här landet. Han kommer vara en sån enorm lovsångsledare i det här landet. Och utomlands. Börja bara säga hur mycket du älskar Jesus. Lovsång är enkelt. Det är bara att vi ger vår tacksamhet till honom. För att bryta ner lovsång i några ord så är det bara att älska Jesus. Det kan se ut på olika sätt. Du behöver inte ens sjunga ut det, men säg bara Jesus, jag älskar dig. Jesus, vi älskar dig. Kom igen, sjung ut. Någonting kommer hända när vi säger till Jesus, vi älskar honom. Jesus. Jesus, vad vi älskar dig. Tack Jesus, Jesus. Almighty, worthy is the Lamb.